Va? Oj! Att. No. Nej. Ställning mig upp. Jag ska läsa tidningar! Upsi, förlåt! Du ska få igen! Jag ska läsa tidningar! Upsi, förlåt! Nej, jag vet! Nej, du ska ju pausa. Ja. Hjälp, jag är fri. Hjälp, jag är fri. Vad ska jag göra med mitt liv? Hyvel är lika med hyvel. Tjena. Det är jag som är en maskot. Snygg, va? Cookie. Yeah. Cookie. Yeah. Hej, det är alltså vi som... Nej men hallå, jag vill sälja tidningar. Inte! Okej. Hej, jag tänkte bara berätta hur jag har det i Spanien. Skitkul, jag köpte den här nya väskan. Ett skämt. Pelle. Varför har du så stor mage, mamma? Mamma. Pappa har gett mig ett barn. Pelle. Pappa. Mamma har ätit upp barnet som hon fick av dig. Ett skämt. Fotbollsstjärnan sköt in ett mellanmål.